Ja, sitter vi och har semester och slappnar av lite och njuter av livet. Och det är viktigt. Hoppas du så tar det lugnt och njuter. Ja, ta det lugnt. Tur och tjena igen. Jag orkar inte lyssna på handen för jag har semester i hand. Jag har tennisarbete efter hela säsongen. Det är ju skönt att komma från skiten som händer dygnet runt. Överallt. Då måste man ta en paus ifrån. Jag är inte rätt. Jag fick ett mejl för ett tag sedan. Fick du ett mejl? Det var det ifrån. Men vi brukar inte få så många mejl. Nej, men det var något. Jag klagar mig nu igen. Nej, det var faktiskt ett mejl som hittade i skräpposten. I skräpposten? Ja, men då ska du ligga kvar då. Ja, men det var inget skräpmejl. Ja, men vad har du? Gmail? Gmail, ja. Ja, förlåt. Gmail, jaha, okej. Så då måste man ju ställa om. Jaha. Ja, det är så dumt så du har aldrig tänkt på det. Man måste kolla där också. Ja, ja. Ja, men det är fortfarande med Gmail förresten. Att man vet så mycket om det. Ja, men du är ju känd ju så. Ja, men jag får ju erbjuda någon biogerna. Ja. Hur kan de veta att jag är inkompetent? Ingen aning, det är ju spridigt och spridigt snabbt. Ja, men det var det jag skulle prata om i alla fall. Nej, du hade fått ett brev. Det var något att jaga. Jag har fått ett mejl från någon som heter Hippie67. Hippie? Ja, tjena, nu orkar jag lyfta på handen. Det var ju länge sedan. Jag har aldrig fått ett från en hippie förr. Det var kul. Trevligt. Du brukar vara på klagomål. Ja, gamla... Instörde med. Glöm det nu, det var semester. Läs tre. Men i alla fall Jippie skriver så här. Jag vet inte om det är han, hon eller hen. Nej, spelar det ingen roll. Ja, det är en hen. Ja. Tjena hen. Ja, han har kompis. Ja. Hon, hen, den. Ja, hen, den, dom. Han skriver, hej kompisar. Hej kompis. Schysst. Jag brukar titta på er i Malmö Media kanal varje helg. Ja, trevligt. Och tycker att ni är helt schyssta. Det tackar vi. Jag gillar er starkt. Twist. Det är värme om hjärtat. Ja, jag blir glada. Att det är någon som tycker om oss. Ja! Inte bara att vi skitstövlar långhåriga och vad vi nu är annat. Kommunister och annat. Ja, en katastrof för svenska samhället. Men håll det till ordningen. Läs nu. Ja, jag fortsätter här. Jag har ett önskemål. Och det ser en krav på oss också. Oj. Kan ni inte göra några program där ni jämför hur det var i Sverige på 60-talet och idag? Det hade varit mycket intressant att se om Sverige blivit ett bättre eller sämre land att leva i. Peace and love från Jippie. Det är lätt. Det älskar. Det jag tar det timmar. Det är så hjärtligt gott. Det kan vi sitta en hjärtligt. Ja, det kan vi. Men det är... Men problemet är det, du vet vad det är. För att om vi skulle göra det programmet så skulle du fastna på i Summer in Love 1967. Och sen hade du gått 2 år framåt. Och sen hade du pendlat mellan de åren och fyllt programmen. Jag har inte kommit vidare. Nej. Men som tur var är ju hippie-ragge här så, och bistår dig. Ja. Vad tror du? Jag tror du kan göra sånt program. Med förenade krafter så kan vi nog det. Med din erfarenhet från 60-talet och framåt några år. Och den som lever i nuet. Ja, dåtid och nutid. Men så får vi hitta någon kille som fyller tjej hen som fyller ut mellantiden. Men det ordnar sig väl alltid. Det kan vi alltid googla om. Kan man det? Ja, det kan man. Vi googlar om det. Ja, men det kan vi väl lösa. Hela 60-talet ligger en stor dimma. Som åkare så vi kan googla det. Det är en rök. Det var dieselbilar och annat. Jag tror man hade sådana, du vet, man stämplade i gamla dieselbilar när man skulle utrikes. Det var länge sedan. Men det var inte det vi skulle snacka. Jo, men det gör vi. Det är taget. Det bestämmer vi. Det ställer vi upp på. Jippie. Vi ska kolla läget här. Yeah. Och Sverige har förändrats de senaste 50 åren. Om det är till det bättre eller sämre, det vågar jag inte uttala mig om. Än så länge, för vi har vetenskaplig fakta. Det ska vi undersöka. Vi undersöker. Ja. Men innan vi drar igång det så måste vi avsluta det projektet som vi håller på med. Ja.
Och vi håller på att göra en instruktionsfilm om hur man använder en papperskorg. Ja. Vi tycker det är viktig kunskap som vi måste sprida vidare. Ja, folk tror att de vet hur man använder en papperskorg, men det är så är det inte. Ibland missar en papperskorg med flera hundra meter. Ja, de missar överhuvudtaget. Ja, så är det. Men den kommer. Ja, det tänker jag. Kommer på posten. Det tänker jag, BBB. Ja. Och har du någonting, synpunkter och sånt, så mejla oss. Ja. Adressen kommer här nere. Ja. Där kom den. Där kom den. Och så en sak. Säg till så ni inte hamnar i skräplådan. Ja, skriv det som ärende va. En skräppost. En skräppost. Så hittar vi det. Ja. Ja, kan man inte skärmarkera det också? Jo, det kan man. Ja. Jag har ingen aning. Ja, nej, nej. Nej. Vi får prata med Google då. Ja, vi googlar om det. Vi googlar om det. Ja. Men håll så bra till nästa gång på att höra. Sköt om det. Och kom ihåg det, bråkat med varandra. Nej. Helt ute. Helt ute. Och släng siporna där ni ska vara. Ja. Tack. Nu är det peace and love och sunshine. Ja, solen lyser. Ja. Och njut av livet till nästa gång vi ses. Yes. Okej, bye bye.